Hej. Nu är Pia Widlund här på sin lunch. Så vi... Vi kör hårt. Vi lunchar. Pia lunchar inte. Nej. Men... En del har inte tid att luncha. Nej, för de är iväg på uppdrag. Skulle du kunna äta samtidigt? Ja, skulle kunna göra det. Mm. Mm. Jag kan nog bara en kycklingbit där sen. Passo. Det här är inte kyckling. Nej. Det här är korn, förstår jag. Då får du hålla den för dig själv. Är du säker? Tänk om det är skitgott? Nej. Varför vet du det? Det är en maträtt med kul i. Och det känns ju liksom inte som köttbullar eller kyckling eller... Du äter bara på ske. Det är alltså köttbullar, kyckling, ciabatta. Det är väl helt okej. Ciabatta, men ja. Oliver. Oliver. Gröna. Gröna. Jag gillar inte oliver. Men det där ser ut att vara färgade gröna. Är de svarta så är de färgade gröna. Helt svarta så är det färgade gröna. Är det så? Nej, jag gillar inte oliver i vilket fall. Så det fungerar. Men så blir det när man är små. Det var den enda nämligen som de hade på halva... Förutom den här. Förutom den som jag sa så här, den är jättegod Jens, ta den här. Och så tog han den och då fick jag ta den äckliga. Men det gör ju ingenting. Ja, det här är våran podd. Cast nummer 3,75. Det försvann den förra veckan igen, men det behöver vi inte. Det glömmer vi nu. Nu precis. Nu är det 3,75. Och bra känns det. Mm-hmm. Tycker jag, verkligen. Mm-hmm. Vi har fortfarande ingen vignett. Nu möblerar de om där uppe ifall ni hör någonting. Jag trodde det var vignetten. Det kan vara vignetten. Mm-hmm. Det är ju konstnärligt. Mycket konstnärligt. Mycket konstnärligt. Vi får be dem att möblera om dem varje gång. Det kanske de kommer göra. Vem vet? Samma tidpunkt. Ja. Nu måste jag plocka ur allt som jag inte tycker om. Ska vi se om det blir något kvar sen. Här. Plipplopp, plipplopp. Och som gäst idag har vi då alltså Pia Widlund. En känd teaterprick i Katrineholm. Också en känd länsförsäkringsprick. Också en känd, också känd för sin kroniska 80-talsfrisyr. Den är inte att förakta. Nej. Den är bra. Du har inget rosa på dig då? Nej. Du, det är nagellacket. Ja, det är väldigt, väldigt ljust och nästan genomskinligt. Ja, vi får köra på det. Ja, det är lite rosa på den. Du har ju verkligen en speciell stil. Har jag det? Ja, du har det. Det är bra att jag kan få tala om det för dig ifall du inte visste det. Ja, jag tycker jag är ganska tråkig. Nej, det tycker du inte. Jag tror att du ljuger nu. Fast jag vet inte. Men för ibland, du är väldigt duktig på att klä upp dig till exempel. När man ska klä upp sig, då jäklar vad du klär upp dig liksom. Jag gillar det. Du går all in. Ja. Vad har du för favoritoutfits i garderoben? Du menar när jag ska klä upp mig? Nej, nu snackar vi. Ja, jag tycker ju om klänning eller kjol. Mm. Men klänning är alltid, ja men det är lite klä upp sig känsla på det. Mm. Och för många, många, många år sedan investerade jag i en vit konstpäls. Jag fick halva julklapp och köpte den andra halvan själv. Trevligt. Och den tar man fram en gång per år när man liksom ska vara fin. Jag har sett den flera gånger faktiskt. Den är skitsnygg här. Och konst givetvis. Konstpäls, absolut. Det här är ju också då konstkött ska vi säga. Det är snart ingen kvar av salladen. Du har sallad och korn på. Och det är trevligt. Jag har också bulgur i. Bulgur. Så det blir bra. Mm. Har du något annat förutom den vita pälsen? Ja, alltså man har väl en handfull klänningar att välja mellan och så. Ja. Sen är det väl kul med lite skor med klack. Skor med klack också. Skor med klack. Mm. Det är väl alltid lite festligare än skor utan klack. Ja. Jenny gick och stängde en dörr för att undra om hon tog dörren. Jag blev upprörd. Skor med klack. Jag bara, nej! Då gick jag. Ja, då gick du. Här har man nästan en sallad till. Precis, det blev efterrätten.
Nej, men det är väl roligt att klä upp sig när man har chans att göra det. Det är inte så ofta jag har det, tycker jag. Och fast när, ofta är det många människor, tror jag. Ja, teaterpremiärer och annat, ja, roligt sådär. Det, då kan man klä upp sig, tycker det jag. Det kan man. Mm. Nu sätter vi igång. Jag ska tugga. Det är jättedumt att prata med mat i munnen. Men så blir det. Temat är ju lite teater. Ja. Idag blir det. Eftersom du, vi är alla tre väldigt teaterintresserade. Mm. Men innan vi hoppar in på det ämnet så skulle jag vilja ta upp ett annat ämne. Bara en touch. Nämligen snoppar. Nej, det vill jag inte. Jag skulle, jag tänkte säga något så här jätte... Chockerande. Snoppar! Det var förberedd jag var. Det var det mest chockerande jag kom på. Jag känner mig enkelt. Såg du att jag reagerade knappt? Nej, du gjorde knappt det. Du bara, ja, sa du lite så här. Ja, men vänta. Något annat chockerande skulle jag vilja. Vad skulle ni säga om ni skulle säga det mest chockerande vi ska prata om nu? Det är... Bästa sättet att döda kattungar. Ja, bästa sättet att döda kattungar. Ja, det är inte roligt. Det slår snoppar i alla fall. Det var ju inte alls bra. Och det ämnet är jag definitivt inte förberedd på. Nej. Jag tror, mamma gjorde ju på en hel del sätt när vi var små. Ja. Ja. Och det bästa, jag vet... Ja, men jag tar lite korn här. Ja. Jag vet inte om det funnits, för jag har aldrig dödat en kattunge. Nej. Jag heller. Jag vill inte döda en kattunge. Inte jag heller. Och fy, jag blir precis varm när jag tänker på det. Av glädje. Nej då. Men, utan det är väl, man brukar dränka, krossa. Nej, men då såg vi vidare. Fy fan, vi tog direkt nästa ämne där. Ja, men det var, och det var inte det jag skulle säga. Det, jag skulle säga, det ämnet vi ska toucha in på är inte hur man enklast, smidigast dödar kattungar. Nej. Utan kramar! Kramar? Ja, vi ska se, jag ska bara kolla hur man ser här nu. Så jag ska kolla hur man ser. Titta, då, jag tror att vi tar upp den här lite. Åh, titta. Är det bättre nu? Ja, fast just nu är det sämre, men det kommer att bli bättre. Vi ska gestalta lite, som de teatermänniskor. Om du kommer därifrån. Så ska vi ta så här. Nu är du en hjärtlig krammänniska, säger vi. Och då möts vi på stan. Och då vill din spontana reaktion att, hej, jag vill ge dig en kram förstås. Så här kramas jag, tror jag. Då möts vi. Tjena! Kul! Och då vill jag säga, då tar vi det i slow motion. Det blir lite så här. Det är en viss tvekan, exakt. Du kan säga frys när du upplever någonting. Tjena! Frys. Exakt. Ja. Här känner jag, shit, nej, jaha, en kram. Och det som händer i mitt huvud nu, det är så här, om du får stå så. Nu luktar det lite lök, för jag fick inte bort allt det. Då är det så här, okej, är det konstigt att man tvekar? Ja. Men då liksom blir det så här, okej, nej, kram, höger, vänster, hon har den nere, den uppe. Då blir det väl så här, blir väl bra. Ja, och så gör jag så här. Ja. Och sen ser ni rumpputet här. Ja. Ja, det är liksom, för det, är det läskigaste jag kan tänka mig är att det liksom skulle bli någon form av, inte, alltså, det har inget med kön att göra, men just den här kropps... Kontakten så här tycker jag är väldigt besvärlig. Ja. Var det något mer du noterar? Eller? Nej. Jag vet inte, hur lång var kramen? Vi ska se, vi tar om den igen. För nu gjorde jag en grej som jag inte brukar göra med förut. Men vi skiljer det. Vi tar den från start. Hej! Tjena! Ja. Hur lång är den? Det var inte långt. Det var inte långt, nej. Nej. För jag känner så här, att när jag då, nu är det här terapi för mig, då precis så här, och jag känner verkligen så fort Pia börjar lämna, när armarna lämnar, då bara, så, tack. För jag känner så här, att jag tycker det är oartigt att liksom börja släppa kroppen först. Om jag liksom så här, krav. Då känner jag så här, förlåt, alltså jag tycker om dig, men nu släppte jag tidigt så vill jag börja förklara, det har man ju inte tid med. Samtidigt som jag kände så fort hon släpper, jag kan inte stå och hålla i, utan då vill jag, oj, shit, jag visst, jag är med på det. Men den jobbiga är ju när det blir så här, eftersom jag då, som man kanske har noterat, då är lite obekväm med kramar. Och det här händer mig skit ofta. Du kramas likadant nu. Tjena! Hej! Ja, nej, ja.
Vad tog. Ja, man liksom allt krockar. Liksom från helt armarna. Och man får vara glad att man inte råkar liksom kurtisch, huska alla. Ja, eller näsa mot näsa. Och det blir så tokigt. Ja, eller, oh, du har en väldigt bra längd att krama tycker jag. Så det, det är behagligt. Vi kan fortsätta kramas. För jag känner mig också så jädra lång. Hur lång är jag liksom? Men du är inte så jättelång. Vad är du? 1,70? Jag är 1,73 kanske. 1,73. Ja. För jag känner också så att jag känner mig som att jag kommer emot och att du liksom kommer att hamna, ditt huvud kommer att vara här någonstans liksom. Så lite snedvriden kroppsuppfattning också. Ja, jag upplever inte dig som en av de längre jag känner, det kan jag säga. Nej, och det kan jag ju inte vara, då känner du inte så långa människor. Nej, men alltså bland de tjejkompisar man har så inte tycker jag att hon är lång. Hon är lång, hon så är. Nej. Men då, ifall du backar, Jens, om jag får krama dig då? Eller ifall du, hur kramas du? Vi kramas ju ibland när någon fyller år och sånt. Ja, men jag brukar inte vara den som tar initiativet. Nej, fast jag vet ju att hur har vi gjort då? Titta, du stod jag på tå, det var mysigt. Och nu fick du en klapp, det brukar jag inte ge dig. Nej. Nu blev jag lite... Men det kändes bra, det är skönt att du är lång tycker jag. Ja. Det är nog jag kramar kanske bättre med de som är långa. Och vi slog inte till varandra där heller. Nej. Nej. Men du brukar inte heller ta initiativet. Nej, men jag har väldigt mycket kompisar som gör det. Ja. Väldigt mycket. Jag har en man som kramas supermassor. Och hela hans familj gör det också. Och där har det nästan, blivit en grej, för det vet de att jag är obekväm att kramas. Och då vill de ta hänsyn till mig, vilket gör att de liksom, ja, vi vet att du inte gillar att kramas, men nu kommer kramen ändå. Och så går de fram, och då har man ju liksom verkligen skapat, och då vet jag nästan inte vart jag ska ta vägen någonstans. Då är det så stort så det liksom... Och så där är ju lite olika också. Om man... Det beror på hur man ser ut, tjocka jackor, väska på magen. Ibland kanske det börjar bli, tjena, lite sådär. Och ibland så känner man sig såhär, hej, läget. Och vill liksom kramas lite mer sådär. Nej gud, men alltså. Ibland, ja, men jag vet, och ibland så kan man nästan känna för att vara lite öppen egentligen och kramas. Fast man känner att, men gud, ja. Det har jag väl aldrig kramat förut någon. Vi känner ju inte ens för... Ja, men det gjorde jag ju efter en föreställning. Så vilka var det som hade uppträtt då? Undrar om det var på revyn. Och det var någon i orkestern där. Vad heter han? Rasmus chansar vi på. För det heter två av dem i ensemblen. Så det är bra. En Rasmus. Jag tyckte att han var så suverän. Och han ville jag krama. Så då gick jag fram och liksom, då får jag ladda lite redan innan eftersom det liksom inte riktigt ligger i min natur. Så då laddade jag från början och så fram och så kramade jag honom. Det gick skitbra och han liksom, ja hej. Och så stod bredvid så stod någon som sa ja hej. Och jag hejsade och kramade och det var hans pappa som jag aldrig har träffat förut. Och ja, och det var ju, tyckte han säkert inte var otrevligt. Så. Nej, i stundens hetta så är man så bra. Ja, det kan det komma kan en kram plötsligt. Det är en extra kram här och där, det vet man aldrig vad som händer. Nej. Ja. Och jag vill säga det, jag har absolut inget emot att krama folk. Nej. För de tar initiativet. Mm. Nej, just det. Det kan vara trevligt till och med som man hälsar på, men jag tar inte initiativet. Varför gör du inte det? Det bara är så. Och det är bra för alla, för inte, det är bra om man liksom inte alla är initiativtagare kanske. När man repar mycket så där, då om man inte har setts på så, då brukar jag ju kramas ibland så där, tjena, hur är läget och så här, och det kan ju bli så där, träffas man 3 gånger per vecka, då är det ju inte samma sak, men om man inte setts på länge, då blir det så här, tjena. Då blir det en tvåarmskram. Tvåarmar. Ser man ofta blir det en ryggdunk. Nej, men... Teaterelever, de behöver ju ofta kramas. För det ingår ju manus, då kramas det ju folk ofta. Då kör de knutna händer. Ja. Knutna händer och så rumpan ut. Då är de liksom säkra. För det är inte lika jäkligt att ha knutna händer. Nej. Ett visst avstånd. Det finns någon slags machokram också. Mm. Där man tar i händerna och så bröstar man mot varandra istället. Just det, den har jag sett. Den skulle jag kanske vara med. Nej, jag är inte bekväm med den här.
Fast alltså, krama mig gärna. Krama, alltså jättegärna. Kramas. Det... Nästa gång vi lunchar ihop, då ska jag ge en sån här genuin björnkram i 3 minuter. Ja. Liksom, och skrika terapi göra på dig. Men har ni kramats med Jeff Lindström? Nej, inte han är den bästa kramaren. Ja, okay. Ja, min man är också den bästa kramaren. Ja, måste jag säga på en gång. Men ja, nej Jeff, han är... Åh, shit, han kan kramas. Ja, Men han är lång. Mm. Mm. Men hur lång är han? Ja, han måste vara 2 meter. Rena basketgrabben liksom. Ja, det är bra, det är stiligt. Ja. Det är väldigt trevlig pojk. Ja, fy sjutton. Nu saknar jag honom. Apropå teater. Han pluggar ju faktiskt på... Det heter ju inte scenskolan. Det heter något. Heter det inte scenskolan längre? Nej. Det heter någonting annat. Men där pluggar han i alla fall. Andra året. Det kallas för scenskolan. Ja, folk fattar ju vad vi menar. Andra året nu. Ja, han är mysig. Han är bra. Helt otroligt. På tal om snoppar, om vi går tillbaka till det. Ja, det var det jag. Nej. Pia, medan jag har ätit färdigt och jag är snart klar. Jag har babblat mycket. Visst var den god? Ja. Ja. Den här var inte så jättekul. Nej. Nej. Jag förstår det. Eftersom jag tar ut allt som smakar. Ja. Men berätta lite om de filmer du har med dig. Är det filmer du gillar eller inte gillar? Det är filmer jag gillar. Lite svenskt och lite icke-svenskt. Vi börjar ovanifrån här. Blev ombedd att ta med mig lite DVD-filmer som jag har hemma i bokhyllan och sträckte ut armen och fick tag i Misterioso, baserat på Arne Dahls böcker. Det här var väl den första som släpptes, det är 5 stycken som har släppts. Jag tycker den är jättebra. Jag har sett alla 5. Var den bäst? Ja, faktiskt. Jag tycker nog det. Ja. Jag har inte läst några böcker av Arne Dahl, men jag kände att jag kanske kan börja göra det nu. Men den här tyckte jag var bra. Handlar om 7 stycken, eller 6 stycken, som jobbar under Irene Lind här då, som är ledaren för den här A-gruppen. Ja, men får jag se på framsidan? Just det, för det är de. Det här går ju på TV också. Ja, det har den gjort. Och det är Mikael Samuelsson med. Precis. Den starke mannen, ja. Starkaste mannen. Och det jag såg flera avsnitt innan jag fattade att det var han. Ja, ja. Det tyckte jag var skojigt. Han är väl den minst rutinerade skådespelaren, men jag tycker han gör bra ifrån sig ändå. Han har liksom en sån här approach, så han behöver inte göra så mycket. Det räcker med att han bara existerar. Jag tycker att de har gett honom lagom mycket repliker också, så att han klarar sig bra. Det är inte så att de liksom ska bombardera honom och han ska göra något jättejobb, men han gör bra ifrån sig tycker jag. Jättebra. Och han är ju så gigantisk, och jag kommer ihåg en scen där han och den här kortare killen Mattias Varela, nu kanske inte jag uttalar efternamnet korrekt, okay, men i alla fall. De ser ut som Helan och Halvan, och Mattias han pucklar på någon kille där, och så kommer Samuelsson fram och tar ni jackryggen så här och bara lyfter upp en, du, vi är poliser då. Ja, så lite det låter den, ja. Och sjukt. Och det är... Ja, han är jättemysig. Som den där store björn. Ja. Han jag kanske bra på en han... björnkram. Precis vad jag tänkte. Och han är lite sån som man skulle vilja ha som kompis, känner jag. Jag vet inte varför. Men en sån här mysig pyskompis. Ja, verkligen. Ja. Ja, nej, de här löser ju diverse fall. Och jag tycker att den är jättebra. Det är starka karaktärer. Och Irene Lind har inte jag sett så mycket förut. Nej. Hon har spelat mycket på Stadsteatern tydligen. Men jag vet inte om jag har sett henne på... Ja, har vi sett henne på TV, men... Ja, men henne vart jag jätteimponerad av. Jag tycker att hon gör en jättebra chefsroll där av den här resterande delen av gänget. Ja, hon är lite tråkig. Vad heter hon? Kerstin heter hon i filmen. Nu ska vi se, vad heter hon i verkligheten?
Malin Arvidsson. Mm. Men hon har inte en så ful roll. Om man jämför med de andra. Nej, nej. Hon spelar en ypperligt bra förhörsledare, men ja. Nej, men jag tycker en bra sammansättning av olika karaktärer. Mm. Den är helt okej. Okay. Jag rekommenderar den. Det var första delen. Det här var första delen, ja. Bästa. Ja, jag tycker det. Jag fastnar för den på något sätt. Där presenteras ju alla och den här A-gruppen sätts ihop på det här. Och de är väl inte alla så himla sams med varandra från början, men de tvingas ju att bli det mer eller mindre då. Mm. Men den är helt okej. Okay. Mycket bra. Mm. 5 poäng av 6. Bra, mm. Det är väldigt högt. Ja, om vi ska betygsätta den då. Varför får man inte sätta 6, alltså av 6? Nej, då går det ju inte att utveckla någonting. Då är det ju stenkört. Men om du tar skala till 5, för annars blir jag helt förvirrad. Du får ju sätta en halv. Ja, men den här är 5. Men tar man 1 till 5, då är det väldigt lätt att säga 3 liksom. Har man en skala 1 till 6, då är det 4 eller 3. Och det är antingen bra eller dåligt. Så jag kör skala 1 till 6 faktiskt. Annars blir det så här, en 3. Det är bara biten. Jag känner mig jättejobbigt, men okej då. Fortsätt nu då. Så jobbar jag då. Mm. Ytterligare en deckare nysläppt här nu som baseras på Maria Langs succédeckare. Jag har inte läst Maria Langs böcker heller. Mm. Den här utspelas i 50-talsmiljö. Ola Rapace, Tuva Novotny och Linus Wahlgren. Mördaren ljuger inte ensam. Det här var den första som släpptes där också då. Jag tror det är 5 eller 6 som ska släppas. Ja, det är ett par till som har släppts, men de är väl mitt uppe i den här i släppandet av filmerna. Ja. Ja. Såg ni det här Skavlan-avsnittet när han och vad heter hon? Naomi Rapace. Vad heter hon? Naomi. Naomi. Innan de hade skilt sig. Ola och hon. Ja, så var de. Båda där tillsammans. Mm. Okej. Okay. Det är nästan som man kan söka upp det. Ja, då precis när hon hade slagit igenom då med... Jag vet inte hur mycket... Jo, det hade hon visst det. Säger jag nu som om jag var 100% säker. Och det är jag inte. Men det borde hon verkligen, ja, ha gjort. För att det här var som sagt var strax innan. Mm. De skilde sig. Och det var en sån jäkla märklig stämning. De emellan liksom. Ja, man får känsla av att han är väldigt avundsjuk på hennes karriär. Mm. Absolut. Och jag får också känslan av att hon är lite... udda. Och det är liksom inga fel med någonting. Men, och sen när de satt det var liksom någon... det var inte att ta på. Men man kände verkligen att men vad konstigt ni tittar på varandra. Och vad... Det kanske hade börjat krackelera redan innan där i fogan. Ja, eller inte, för man vet ju ingenting. Men det var... Nej, hon verkar vara en udda person hon också. Ja, precis. Så någonting, det var liksom, eller de kanske liksom gjorde så för att driva med konceptet av det här programmet. Mm. Nu vet man inte heller. Nej, nej. Men något special var det i alla fall. Mm. Mm. Och det borde vi titta på. Får vi googla fram. Ja. Mm. Ja, nej men den här får nog 4 ungefär av 6. Jag tycker att den... Det är lite charmigt när det är 50-talsmiljö, både kläder och inredning. Och det, här. Det är bara ett mord liksom. Det är inte de här våldsamma bilbränderna och krascharna med Arnold Schwarzenegger och Bruce Willis som kommer fram där och ska rädda jorden och allt det här. Utan det är lite lagom. Mm? Jag tycker att det är helt okej. Okay. Mördaren ljuger inte ensam. Mm. Mm. Fint. Nu har vi hakat upp oss i den här deckargenren här, känner jag. När jag går vidare med Helene Mirren som spelar i de här I mördarens spår. Du kan gå vidare bokstavligt till soffan. Mm. Jag sätter oss. De här är ju så himla bra tycker jag. För att det är, ja, dels ett fristående avsnitt, men... De är så långa, 3 timmar och 21 minuter och vansinnigt skönt att ta till en så här regnig eftermiddag på semestern och bara lägga sig ner och se 2 eller 3 avsnitt, vem vet. Det är ju
små avsnitt i de här. Det har gått på tv det här för länge sedan, tror jag. Men ja, jättebra. Hon är duktig skådis. Men oj, vänta, jag ska bara göra om. Så. Så där. Vem var duktig skådis? Oj, vad. Helene Mirren. Hon är en väldigt bra skådis. Och hon kämpar där bland de här tråkiga engelska gubbarna och de ger henne skit bara hela tiden. Men nu har vi lärt oss av Göran. Man får inte säga skådis. Det är ett nedvärderande. Oj, man ska säga skådespelare. Det har han lärt sig på sin skådespelare. Utbildning. Hon slåss där bland de manliga skådespelarna. Ja. Ja, och så. Ska man säga skådespelerska och skådespelare? Nej, då? Bara skådespelare. Ja. Det är inte något kön på att säga. Okej. Okay. Det är ett skrå liksom, eller vad ska man säga? Mm-hmm. Inget genus. Det är hen. Mm. Typ. Mm. Ja, jag gillar inte hen. Gör du inte det? Nej. Varför? Vad är det för fel med att vara kvinna respektive man? Men jag tror inte att det är så det tänkt. Om vi ska liksom gå in på den diskussionen, ja, så är det inte det handlar om. Nej, men jag känner att. Men det är väl när man inte vet om det är en kvinna, ja, eller man. Eller om man inte vill tala om du. Om du till exempel förövaren gick när det står i en artikel. Och så får de inte tala om liksom om det är en han eller hon. Mm. Förövaren gick in i affären, hen. Bla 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 bla. Mm. Så att man inte ska kunna, ah, det var grannen, jag visste det hela tiden. Utan då blir det neutralt. Mm. Eller samma att vi söker en annons, platsannons. Mm. Vi söker en ny bibliotekarie. Mm. Hen får gärna bla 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 bla. Mm. Så att man inte, är det inte sådana situationer som händer till för att användas? Det är det som är tänkt. Uh-huh. Sen är det ju vissa delar av feministerna som har tagit det till. Om anledning så är det dem. Jag vet inte varför det är dem. Nej, men jag tror att också det är lika mycket feministerna som det är antifeministerna som också har tagit till sig det som ett liksom att vad löjligt. Nu säger feministerna att det ska heta hen, får man inte vara man och kvinna. Så jag tror att det är både och det. Det har blivit, för så tror jag i alla fall att det var där det var tänkt till. Det hittades ju på slutet på 60-talet. Mm-hmm. Okej, okay, så tidigt. Japp. Fast det har inte blivit. Det har använts i ett tiotal år tror jag, i vissa tidningar och andra saker. Sen nu de senaste åren så har det dykt upp ordentligt. Mm. Och jag tycker det är ett jättebra ord. Så länge man inte använder det bara för att vi ska få en person att inte vara av ett kön. Just det. Vet man vem personen är så vet man vilket kön den har. Mm. Eller har valt att ha. Just det. Snyggt. Ja. Är det en person du inte vet vem det är och inte vet vilket kön det är, då är det en hen. Man kan ju alltid fråga. Har jag grönsaker? Måste personen vara här? Har jag grejer mellan tänderna? Jag måste bara fråga innan så jag kan. Nej. Bra, tack. Man kan alltid fråga, eller vad sa du? Nej, det kan man inte. Nej, det kan man inte om personen inte är här, men. Och likaså, kan du inte fråga någon. Är det bara med tjejer som kommer söka det här jobbet? Kan du inte fråga heller. Vad menar du? När du hade anställningsannonsen om bibliotekarier. Ja. Vi söker en hem. Ja. Mm. Just det. Nej, jag tror att det har sina poänger i många flera fall. Men sen är det väl som allting att det. Det känns väldigt svårt för många, det vet jag. Ja. Speciellt absolut. Som det är så många som använder det. På fel sätt. Men, för jag har känt ofta det här när man har skrivit någonting. Att förut har jag skrivit han slash hon. Mm. Och till och med då har jag, du vet, så här, det ska vara så rättvist och genustänkt. Så blir så här, nu måste jag tänka rättvist. Så ibland försöker jag skriva hon slash han. Mm. Och såna här grejer. Och det är väl väldigt opraktiskt. För texten förlorar liksom ett flöde på en gång. Mm. Och likadant ska man läsa upp den här texten sen. Så liksom stakar det till sig där. Mm. Och där, det är skitbra att fylla i hem där, tycker jag. Jag är så gammaldags alltså, så att det är därför jag inte liksom. Du hänger inte med. Jag hänger inte men med. Det kanske går, om vi tar en intervju med dig liksom om 10 år. Om 10 år så kollar vi hur det har gått för then dig och hen grejen. Hej, nu är hen här, säger jag då. Ja, fast du vet om du har en kön. Ja. Förlåt, för du spolar tillbaka där. Hej, nu är jag här. Yeah. Ja, igen. Nej, men alltså, ja, vi får se hur det går. Ja,
Vi ses om 10 år liksom. Ja. Jag bestämmer det. Det är lugnt. Jag kommer. Vad trevligt. Ja, bra. Ja. Du var på Helen Mirren. Ja. Ja. Som är så bra. Mm. Det var den. Men definitivt hon. Ja, det är definitivt en hon. Sen tog jag med en Criminal Minds. Också rekommendera. Det här är ett gäng på 7 stycken som också löser en massa mysterier här med massa mördade människor, sexgalningar och så vidare och så vidare. Också ett väldigt bra sammansatt gäng av karaktärer med den här datatjejen, så himla skön. Hon är så udda och har massor med roliga färger på sig och är i sin egen värld liksom. Jag känner en person som hatar henne i den där rollen. Roligt. Han tycker att hon förstör hela serien. Nej, vad kul. Nej. Hon är ju en behållning. Säger jag inte. Ja. Hennes pojkvän är bäst. Ja, ja, är han, är bra. Han är bra. Han är inte med här. Det är Xander från Buffy. Ja, men vad roligt. Ja. Det där är 3rd säsongen. Men i 4:e säsongen så är han med sammanlagt, tror jag, 5 sekunder i hela säsongen. Är det flera tillfällen där, eller är det ett? Ja, det är hans jobb just nu enligt hans... Det här var med i Criminal Minds. Ja. Inte så mycket, men han är med. Det var det i Criminal Minds som du fick idén till ditt fångmanus? Eller vad var det för serie? Ja. Är det det? Var det faktiskt. Just ja, det. Det var det. Det var en scen här, jag vet inte om det var säsong 2 eller 3, men det var någonstans, det handlar om en kvinna som satt i dödscell, hon skulle avrättas och hon vägrade, och nu kommer jag inte riktigt ihåg hur det var, men de kom fram till att hon var oskyldig på något sätt och sådär, hon vägrade att berätta någonting och sådär, så hon avrättades. Och hon hade en son där, hon ville se månen innan hon avrättades. Mm. Och det här är ju kanske inte något man ligger hemma och gråter till, men det var sådär bara... Criminal Minds har jättegråtscener. Ja, ja, men då grät jag riktigt mycket. Alltså det kändes bara, oj, vad jobbigt det här blev. Och då fastnade det liksom. Då fastnade den scenen hos mig. Så därför... I want to see the stars that shine so bright. I want to see the moon tonight. Eller nu kommer jag ihåg texten där. Då skrev jag en låt och sen så blev det liksom en hel pjäs av det där. Som har premiär mars 2014. Välkomna då. Där är du med, Jens. Ja, tänkte att jag är det. Ja. Som fångvaktaren Ben. Ja. Där är du. Det blir fint. Ja. Och han är så snäll. Ja. Han släpper ut den. Nej, men du får ju inte nej. Han nej. Släpper ut kaninerna. Han släpper ut katten. Ja. Katten. Och så. Och det. Så den får släpper ut. Även in katten. Ja. Han är så snäll och ja. Det. Det är Ben. Det är ett nötskal. Ja. En liten precis. Ja. Men då, och andra pjäser som ni är med i, eller så, det är ju roligt, vi kan ju ta upp liksom projekt som vi har. Det är bra, för det blir också reklam. Fast det behöver vi inte säga, utan det får det vara indirekt. Så vill jag säga inte det. Men den här fantastiska levande julkalendern som vi till exempel ska spela. Rudolf och Gammeln. Rudolf och Gammeln. Ja, Gammeln. Eller Gammeln. Gammeln har ju jag skrivit, du regisserar. Och du är med i... Jag spelar tomte för 3:e året nu. Ja, du är väldigt bra på att spela tomte. Första gången var lättast. Då satt jag mest medvetslös. Ja, det gjorde du. Nu ska du säga mer än någonsin. Oj, ja. Jag var för sent ute med att säga att jag vill ha lite. Ja, det var andra som att säga det innan. Jag vill inte säga så mycket år. Nej. Ja, men det är roligt. Det blir... Ja, vi har inte börjat repa än, men... Det blir liksom julstämning på en gång när man får det där manuset till sig. Det känns ju jättekonstigt att sitta och säga det i september. Men då börjar det blir snö i år, tänker jag. Sånt här som gör att det blir stämningsfyllt där på torget. För att det spelar ju in rätt så mycket. Ja, jättemycket. Så börjar man tänka, tomtekläder och... Ja,
och då är du snäll igen. Jag är snäll. Då är du snäll. Snälla tomtefar. Mm. Ja. Vad spelade du sist? Var du snäll då med? Nej! Nu ska vi se, när du började i somras. I somras, då var jag inte snäll. Då var du ju inte alls snäll. I arsenik och gamla spetsar. Mm. Då var Einstein. Åh, det var en så bra karaktär som du också hade regisserat. Ja, ja. Ah, det var jätte... Hur fick ni fram den karaktären? Det var väl lite samspel med Göran där också. Och Göran var ju, egentligen var ju ganska snäll om jämfört med Göran. För han var ju ännu mer... Han var mer rå. Du hade ju lite ondska i dig du också. Ja. Men jag upplevde dig som lite snällare än Göran. Mm. Ja, sätt, i alla fall. Innerst inne. En snäll mördare. Ja, en snäll mördare. Ja. Tanten är den snällaste mördaren. Ja, det var de. Ja, du var den näst snällaste. Mm. Ja. De var fromma och fina. Mycket fina. 11 lik i källan. Ja. Mm. En petitess i det stora hela. Någon hobby ska man väl få ha? Absolut. Nej, men det var skitsnyggt. Och med dina ögonbryn gjorde ju halva karaktären. Och sen, nej inte halva, nu tog jag i jättemycket. Söndagen hade jag unibrow. Ja. Det annars, var... annars hade jag bara svart. Men hade du det? Alltså ja. På olika? Men på söndagen var det unibrow. Men lägg av! Du hade olika. Hade ni kommit överens om det? Nej. Varför hade du så? För att jag kände för det. Oh my god! Förstå vad det måste ha påverkat hans tolkning. Men märkte du att han hade olika? Nej. Jag var inte där exakt varje föreställning heller ska jag säga. Oh. Men det måste jag ha... Ja, men det måste, jag tror att det påverkar hur man såg. För att du hade unibrown när jag tittade. Mm. Och sen så med den där brytningen också. Ja. Som var enastående. Tyska brytning. Ja. Det var inte dålig tyska brytning heller. Men det var någon som kom fram till namnen och sa han den där tysken, han pratar bra svenska. Snyggt. Han den där det var inte bra. Nej, det var snyggt. Och annars nu så håller du på att regissera Skaffa dig en tenor. Ja. Det är ju alltså en repris. Mm. Favoritrepris, just det. Ja. Den satte vi faktiskt upp för ganska exakt 15 år sedan. Det är skitlänge sedan. Ja, det är en hel del. Ja, jag börjar inse det nu. Med Arne Eklöf i huvudrollen som den berömda tenoren. Ja. Så. Arne är jättepoppis. Ja. Alltså vill man att det ska komma publik i Katrineholm, ha med Arne Eklöf. Mm. Då kommer det folk. Mm. Och sen har du med Lena Cerebius? Nej. Hon är inte med i det. Hon är med i julkalendern. Precis, hon håller på med rekvisita. Ja, men för hon drar ju också väldigt mycket folk i Katrineholm. Mm. Arne, Lena, har vi riktigt såna, andra sådana dragplåster? När man bara, ja då kommer det folk. Nej. Nej, men det är i alla fall de två, det kan man ju säga på rak arm som har upp och ner. Som är liksom folkkära. Ja, För sen har vi ju Katrineholmsrevyn, där är ju Lena med. Mm. Men där känns det som att det är hela revyn som är... Ja. Hela konceptet. Ja, som är... för det går ju skitmånga att titta på verkligen i Katrineholm. Mm. Annars är det ju där en klurig grej hur man ska få folk att komma. Men det kommer många på dina produktioner också, eller hur? Det börjar komma mer och mer. Nu har vi ju inte världens största läktare och så. Nej. Vi har ju lite dåligt med teaterlokaler här i Katrineholm. Fy vad dåligt det. Och nu repar vi ibland en massa bråte för att de håller på att lägga golv i lokalen uppe vid Dudd. En femtedel av golvet var färdigt i vår kväll. Jag var inne och tittade som hastigast bara så här för jag ville kolla läget. Det är en person som lägger det och han jobbar hårt. Ja. Vi kan hjälpa. Jag skulle kunna gå in med spik och hammare och hjälpa till där, tror jag. Men vi har premiären vad glad han ska bli, för han använder ju förmodligen spik. Men du kan ju spika lite. Mm-hmm. Men jag tänkte, premiär den 18... Premiär 18 oktober. Och det känns som ett litet orosmoment just nu för att det är inte färdigt. Nej. Vi får inte in kulisserna. Och det där är ju en fars och då är det väldigt viktigt att skådespelarna får träna med. För att få till tajmingen. Ska för tajmingen tajma sig i dörrar och allting. Och dessutom är den här pjäsen uppbyggd så att
På ena sidan är ett vardagsrum där det ska hända saker samtidigt som det händer saker i sovrummet. Och det är badrumsdörrar, garderobsdörr, dörr ut till korridoren och dörr in till pentryt. Bra. Och sen en mellandörr mellan där. Och det är bara tajming. Mm. Men hörru du, vilka är med i den här? Arne Eklöv. Arne, for the win! Yeah. Sen spelar Bettan Eliasson, tomtemor, hans fru. Bettan Eliasson, alltså hon som också spelar tomtemor. Ja. Hon är så mysig och god tycker jag. Sen har vi en piccolo, Gustav Karlsson. Gustav Karlsson, Klippan. Sen har vi en... Min hjärna. Exakt. Sen spelar Björn Hellberg, spelar Sounders. Han har varit med i flera av dina produktioner nu. Nisse i julkalendern. Ja, han är även Nisse i julkalendern. Och hans dotter Maggie spelas av Johanna Ellen Dahlberg. Han fick henne där, var väldigt ung. Ja, det var så måste han ha varit. Jätteung. Ja, just det, Johanna är också... Det är så roligt, hon har verkligen tagit klivet ut på scenen i Katrineholm. Jätteduktig. Skitbra. Ja, jättebra. Bravo, bravo. Vilka har vi mer sen? Sen har vi... Pelle Nilsson, som spelar Max. Som är ihop med Maggie. Och han är också superny på teaterscenen. Jätteny, och det är en sån här ny människa som jag aldrig har jobbat med. Och det är så jätteroligt. Ja, det är spännande. Lära känna nya människor. Det är nyttigt för oss också. Ja, för... Som jobbar liksom med. Ja, och för publiken också. Roligt alltså. Ja. Sen ska vi se. Sen har vi Ullis Pettersson som spelar... Nej, i sommarteater för. Mm. Ja, men det kanske är... Har hon någon tatuering i nacken? Ja. Då vet jag vem det är. Henne vet jag inget om. Så jag säger inget om den där. Men hon måste ju vara bra. Ja, hon är jättenärs att jobba med. Och sen har vi Melinda Eriksson. Ja, men det vet jag också. Vi stickar med alla åtta. Så radiorösten där är väldigt viktig. Du. Som jag läste in för 15 år sedan. Välkomna ska ni vara. Är det sant? Ja. Är det sant? Och den ska bytas ut. Ja, den ska verkligen bytas ut. Mot mig. Herregud. Nej, du menar också alltså. In a corner. Trevligt. Och hörni, vad är det värsta ni har sett på teater? Någonsin. Sämsta. Alltså det törs man ju inte sitta här och tala om. Nej. Sämsta på teater? Ja. Eller sämsta man har varit med om själv och gjort. Ja, jag kan säga en sak. Jag var på en sommarteater för 2 eller 3 somrar sedan. Mm. Det var inte ens i detta län. Det är skönt. Ja, det känns stabilt kan jag säga. Det var ute och det var mysigt och lite korv med bröd i pausen och sådär. Jag började med 2 korv med bröd och en kaffe för jag hade åkt en bit. Och så skulle man ha med sin egen stol och allting och sådär. Och mysigt. Och sen kommer de ut på scenen. Och så börjar de med att tappa bort sig det första de gör liksom. Nej. Så där jätte så att, och jag hade ingen skämskudde med mig. Det skulle ha varit 2 i den här sizen som vi sitter med. För de fanns inte ett dugg liksom, utan det var så bara tyst. Men var det proffsensemble? Nej, det var amatörer. Och sen vänder de sig med ryggen och sen kom de igång efter ett tag, men sen vänder de sig med ryggen mot publiken och det var så jätte dåligt. Ja. Det var precis som vi missade lektion 1, 2, 3, 4 och 5. Jag förstår. Och jag åkte i första akten. Då är det dåligt. Jag kände bara, jag kan inte sitta här. Jag kan inte sitta här. Nej. Jag såg Aniara på Stadsteatern. Det är nog bland det sämsta jag sett. Fast... Och det var ju liksom, för då är det är ju massa fina, vad heter han? Han vann ju fint pris där. Martinsson. Det du Martinsson skrev den här jättekända, det här diktverket Aniara. Och för det fick han ju, priset! Det här är bästa priset man kan få för att man gör något sånt här.
här är det fakta på läsning. Mm. Och det är ju jättefina texter, men man kan ju liksom inte ta, ni vet, den här diktsamlingen och bara, och bara knöka in det i en föreställning och det bara rabblas de här orden, rabblas. För jag tror, jag lovar att flera av skådespelarna som stod där på Stadsteatern, de fattar inte innebörden själva i det de sa. För de kunde liksom inte förmedla ut. Scenografin var skitsnygg. Helge Skog var jättebra i sin roll. Harry Mattinson. Vad vann han? Det är en revy om människan i tid och rum i varje fall. Ja. Nobelpriset vann han. Det är ju det är typ det största. Ja, det kan man väl säga är hyfsat stort. Mm. Ja. Och det var så tråkigt, ni vet så här att åh, jag ville ställa mig upp i andra akten och skrika. Och i något läge så hade de. Och nu är vi nästan tillbaka på snoppar igen här. För då så hade de någon replik som var så här typ. Och vad säger vi då? Någonting så här. Och då ville jag ställa mig upp och skrika ett könsord. En lite grövre variant av snoppen. Allt vad jag hade. För jag tänkte så här. Ja visst, jag fattar. Jag kommer bli portad från Stadsteatern resten av mitt liv. Men det är värt. För jag står inte ut. Jag tänker gå fram och stryper alla förutom Helge Skog. Det gjorde jag inte, utan jag satt kvar tills det var slut. Och så var det så fint, för då hade vi vår sminkös, ni vet, Marie Lind, som vi älskar så mycket. Och det här, hon är inte så teatervan, så hon hade följt med just för att få lite mera kött på benen. Och när vi kom ut därifrån så här, hon var väldigt tyst och Jocke Lang var med också. Och han var också lite så här, han är ju lite diplomatisk så här och sa lite positiva saker. Och så här, eller vad tyckte du, Jenny? Och då sa jag, jag fattar ingenting, jag tyckte det var skit, sa jag då. Och då Marielle också så här, vad skönt att du sa det, för jag fattar inte heller någonting, men jag trodde att teater skulle vara så här. Och så bara exploderade ut det. Nej men fy fan, hörde. Men det är ju olika vad man tycker. Det var säkert en bra, eller jag vet inte. Skitsamma. Den var dålig. Jag såg att en del av det de säger är skrivet på Doris Burgerslang, som han hittar på själv. Absolut. Ja, och det är så här konstigt, för att det är ju alltså som vi på teatern brukar kalla för gibberish. Och det var liksom ingen rim och reson i när de använde sig av det här språket eller inte. Så det blev bara som sagt, jag kan tänka mig att ifall man typ knarkar eller så kan det vara en jätterolig föreställning. Det är ju ett hittepå, för jag har aldrig knarkat, så jag vet inte. Sen när vi var och såg två föreställningar på raken där, då sov ju jag en gång. Jag har ju aldrig somnat på en teaterföreställning förut, men det gjorde det jag gjort. Ja, men vi somnade båda två! Ja, samtidigt för tusan! Jag kände bara så. Vad bra det måste ha varit. Det var jättebra, men, och det var ju, för det var ju inte när han körde själv, det var ju inte Johan Rabeus. Nej, den var ju alldeles superb. Den var ganska bra. Men sen var det var den här Pinter-pjäsen. Och det var med han, Sunes pappa. Vad heter han? Nu har jag tappat bort alla namn. Jag vet, men Sunes pappa är nära. Alla vet vem Sunes pappa är. Och det är inte den nya Sunes pappa. Utan det är, och Bäck, ja. Bäck och Sunes gamla riktiga pappa. Var det i alla fall som spelade. Och han gjorde Peter det. Haver. Ja, Peter Haver. Och han gjorde det jättebra. Jag tyckte han var skitduktig. Men fy fasen var det pratades. Det mesta action som hände på scenen, det var när han åt frukost en gång. För då satt han och bredde lite bröd så här. Och man tänkte, yes, det händer någonting. Äntligen. Ja. Sen tog vi en gemensam lur där. Ja, herregud. Och sen vaknade jag upp och bara, vad är nu? Och den här diskreta klocktittningen. Precis. Nej, men det var en hit. Ja. Det sämsta jag sett är nog när vi var på Ydrefestivalen. Ja, just det. Jag vill inte säga vad så specifikt där också. Ja, det var ju kanske, det var blandad kompott. Det var blandad kompott och det var från värre till värst. Så kan man säga. Det var fint uttryckt. Ja. Och inte måla ut. Nej. Så här, nej. Då säger vi så. Ja.
En del var sevärt, en del var inte sevärt på något sätt. Nej, inte under några som helst omständigheter. Nej. Då så. Ja. Så kan man säga om den. Vi var sevärda. Ja. Vad skönt. Alltså, jag kände så här, fasen vad vi var proffsiga när vi åkte ner. Får man säga så? Ja, det får man göra. Utan att liksom... För ni var ju där med... Porträtt av en kannibal. Som jag hade skrivit. Ja. Och då apropå det sämsta man har sett. Det är inte det sämsta jag har sett. Jag tycker att den är jättebra. Jag tycker att vi borde sätta upp den 1000 gånger. Jag har faktiskt sugen på att sätta upp den igen. För den är jättebra. Jag är så stolt över den själv. Men och snabbt skrev du den. Jag skrev den. Ja, men jag fick du skrev den på 2 dagar. Första kvällen så skrev du den. Och så andra kvällen så var den renskriven. För det är ju så det blir när man får något... matnyttigt och härligt att gå på, och här var det ju verkligen att jag fick utlopp för till mina barngrupper och så kan jag inte skriva om en kannibal som sitter och inte har ben som äter upp sig själv och sånt. Nej, och nu fick jag liksom göra det och det var så ljuvligt. Och då hade jag och min man varit tillsammans, då var ni inte min man, då hade vi varit ihop en liten stund. Och då skulle han följa med och titta på den här pjäsen och han somnade. Mm. Ja, och det var helt okej. Det var när han snarkade som jag satt och började peta honom i sidan och så här. Och det var så roligt för efteråt så var han så snäll och liksom, oh, det var så bra och det var så fint och det var så här, men du somnade ju. Det var liksom inte medveten om att han hade sovit. Du skulle fråga så här, är det någon speciell scen som du drar dig till minnes? Ja, och han hade svarat så. Han hade hittat på då. Ni vet som man gör, man är kär, man vill vara snäll. Jag har skrivit ett manus. Han kan ju inte säga så här, nej fy fan, jag somnade. Eller det hade han kunnat gjort. Ja, det borde han gjort eftersom jag såg att han sov. Ja, nej, men det kanske inte från honom helt i smaken då. Men ja, nej, jag tycker den är bra. Gör ni igen. Ja. Fast nästa projekt som jag såg med ordentligt i kannibalteater, som det så sen blev kallat våran lilla grupp efter första pjäsen. Ja. Det är Mathissen. Av Harold Pinter. Håll i dig. Jo, men jag vet, men också i teaterföreningen. Det är Jens och jag är med Riksteaterföreningen. Ja. Där ska vi kolla upp en Pinter-pjäs också för att eventuellt ta hit. Så det är inte så här att Pinter är inte skit. Nej. Pinter är bra. Men man får... Ja, kolla men lite. Det blir likadant med Shakespeares pjäser. Alla är väl inte topp heller. Så nej, är det och sen beror det på vad man gör av dem och blir bla. Ja, det finns många sätt att tolka saker. Verkligen. Ja, men Mathissen kommer att bli rolig. Och när har den premiär? Våren 2014. Det är, man kan säga så att det händer en del våren 2014. Ja. Mycket. Våren 2014 så kommer även Brustna vingar att ha premiär. Yep. Den har jag skrivit och regisserat. Ja. Och vilka är med i den? Om inte om ni. Ja, och ni har inga små roller heller. Nej. Ni har skitstora roller i den faktiskt. Jag ska spela Elak. Kaskelotbjörnen. Tor. Den främsta av dem. Och där undrar jag lite grann på tal om Hen. Ja. Ja, Tor. Ja. Pia. Ja. Det där ska bli lite spännande. Ja. Jag har skrivit in i mitt kontrakt att jag kan göra allt som finns utom att färga håret och raka av mig det. Ja. Ja. Jag vet vad du ska för frisyr. Ja. Ja. Jo, för det är ju intressant för att ni kaskelottbjörnar har du är ju ingen kaskelottbjörn. Jag är stöd, har det. Precis. Men ni kaskelottbjörnar, ni har ju alltså namn som det är ju efter de här asagudarna. Och du heter ju Thor. Men för att sen har jag ju gjort, för jag undrar själv vad jag tänkte med. För Maja spelar ju Loka, som jag ju då har ändrat till Loka istället för Loke. För att det liksom ska passa henne bättre för att det är tjej. Men Loke kan vara precis vad som helst, han kan förvandla sig till precis vad som helst. Ja, i och för sig. Men jag kände så här, men däremot så kände jag Tora. Skulle du kunna heta. Men på något sätt så blev det liksom att nej, att, ja, du ska behålla det och du är ju... Det du är. De kanske inte har någon kön. Nej. De där kaskelottbjörnar, de kanske är sådana producerar sig själva. Måste jag bara berätta så här helt som man inte egentligen bör kunna veta, men det är roligt att veta. Ja. Om Loke. Ja. Sleipner känner till hästen med 8 ja, ben. Loke är Sleipners mamma. Då fick vi lära oss det. Han tog formen av ett sto och lät sig bli impregnerad. Ja. Ha? Japp.
Det ska jag berätta för Maja. Ja. Så att hon har lite att gå på. Ja. Det kan ju vara skönt. Shit. Ja, men gud vad roligt. Oh, vad obehagligt. Och ja. Oh, intressant samtidigt. Fint. Men där är ju du kaskelotbjörn i vilket fall. Ja. Och det går bra. Ja. Ja. Mm. Du ska åka Segway. Ja, det kanske inte går så bra. Ja, och jag ska åka... Permobil. Vad det heter. Och vi kommer krocka hela tiden. Ja, det kommer bli jättekul. Ja. Jag är ju så där tekniskt obegåvad så att det är ju nästan... Men vi, seriöst, vi måste ju börja träna med de här grejerna nu. Ja, för det kommer vara väldigt mycket... För ni kan ju inte åka omkring där liksom och se ut som nybörjare. Nej. Det här är på det jag ska liksom ha... Wii, exakt. Och det är ju lite så som man jobbar som skådis. Man måste ta in de här grejerna. Vi har en kollega som heter Pelle Halvarsson. Som är cellolärare. Och han är väldigt ny som cellolärare. Han har börjat nu här på kulturskolan. Innan så har han en massa annan cellerfarenhet. Men den enda elev han har haft tidigare är Börje Ahlstedt. Mm-hmm. För att Börje Ahlstedt hade någon roll där han då skulle vara cellist, heter det va? Mm-hmm. Ja, visst, det är cellist. Han skulle vara cellist. Och i en scen där så tar han tag i sin cell. Alltså ja, nu hittar jag på för jag vet inte riktigt. Han skulle liksom ta tag i den. Och jag tror inte att han ska sätta sig och spela ens. Utan han skulle ta tag i den och kanske något bara, ni vet, några sekunder. Och för det så gick han och tog lektioner, massa lektioner hos Pelle, min kollega här. För att liksom riktigt bli ett. Så att han i scenen ska kunna ta tag i den. Precis så som ett proffs skulle ha tagit tag i en cell. Så därför så kommer ni från och med... nästa vecka bara att få färdas med Segway och Permobil i era liv. För att ni riktigt ska få in det naturligt i kroppen. Men vart får vi tag i dem? Permobilen finns hos Bruno. Mm. Bruno, han vet inte om att han ska låna ut den än. Kunde du bara berätta att när vi träffade på honom idag? Just det. Det hade vi inte gjort. Det gjorde vi inte. Han är inte heller helt okänd i någon teatersvängen. Mm. Och Segwayen... Mm. Den vet jag inte vem som har. Eller hur vi får tag i den. Det vet inte jag heller. Så är det någon nu som känner att de har en Segway över? Så jag känner ju en person som har en Segway. Du känner en Segway? Jag, att han har kvar den. Jag vet inte. Jag har inte så mycket kontakt med honom för tiden. Men då ska vi, den vi ska vända oss till då, det är ju Annika Halvarsson. Ty hon är ju... klippa nummer ett när det gäller allt som händer. Ja, och hon är ju in i den här produktionen. Scenograf, kostymör och rekvisitör, säger jag att det heter. Ja. Det låter som det är en annan titel. Japp. Och hon producerar alla de andra produktionerna, eller hur? Ah. Hon är inte klok. Mm. Nej. Inte julkalendern och julöra. Just det. Det är Agneta Velander som är producent där. Ja. Och hon är inte heller helt okänd. Inte helt? Nej. Hon är också med i Brustna vingar. Mm. Mm. Som Gambo. Gambo, ja. Den blir fin. Ja, är det några mera produktioner vi har on the gång? Det räcker väl det? Ja, det känns som det. Att... än så länge. Kvoten ja, tycker jag var lite. Mm. Ja, där pågår det ju ständiga tankar som snurrar. Om... Vad skulle du vilja sätta upp? Drömproduktionen då? Ja. Jasså. Det är musikal där har jag förstått. Ja, alltså det finns ju så mycket. Den finaste musikalmusiken är väl egentligen den från Les Misérables, tycker jag. Och vem ska se den på höstlovet i London, rad 3 eller 2? Jag har sett den i Stockholm på Cirkus och den är så vackert. Det är så vackert. Filmen är bra också. Ja. Den har vi pratat om den har jag sett. Ja. Bring Him Home och de här, den är underbar. Se filmen också, den är skitbra. Ja, ja. Jag skulle vilja sätta upp Shoggoth on the Roof. Vad sa du att den hette? Shoggoth on the Roof. Det är en musikal baserad på Lovecraft-mytologin. Shoggoth. Cthulhu Mythos. Ja, nu ser jag tentakler. Ja, tentakler och... Det finns en låt som heter Tentacles. Den gör det. Ja. Men vad sätter upp den? Den finns översatt till svenska också tror jag. De satt upp den i Stockholm. Aha. Den är från början gjord som en fake musikal i USA. Ja. Med massor med bakom scenen och allting de satt upp. Och de är gjort, den finns inspelad, finns på skiva och allting. Okay.
Och den har satts upp en, på ett ställe i världen, och det är Stockholm. Men det är skitroligt! Men kolla upp den, det kanske går. Vem vet? Någon som också är, jag måste snart lyfta här, med min segway. Ja, lyfta en segway. La Cage aux Folles. Den har jag inte sett. Jag har bara sett den här filmen. Den är med min mamma herr Albin. Robbie Williams, en annan. Ja, för det är inte så att det jag trodde jag skulle säga. Den skulle jag vilja se. Ja, gör det också då. Ja, våren. Nu sätter vi schema för de kommande åren här. Ja, men det finns mycket roligt, absolut. Ja, det gör det. Massor. Ja. Ett gäng. Jag skulle också vilja sätta upp någon slags improvisationsteatersgäng. Jaha, verkligen. Åh, det är också kul. Ja. Teater är det roligaste som finns faktiskt. Det roligaste i världen. Det roligaste med teater är att man kan växla sådant. Allt från komedi, svart humor, tragik, talteater, musikal. Alltså, det finns otroligt mycket. Och att få gå in i de här känslorna också tycker jag är häftigt. Men nu har du 2 minuter på dig att prata varm om det. Mm. Vänner, icke helt okänd, Friends. Den här brukar jag se rätt som det är. Fristående program, bara sådär jätteroligt. Med kanonbra karaktärer. Dråpliga situationer. Ja. Den här, jag tittade lite grann på de här 3 som har skapat serien. Det var någon intervju med dem i något av de här. På någon av de här DVD:erna. Och de sa just att de hade jobbat med väldigt starka karaktärer. Och det kan man väl sammanfatta. Ska det vara en bra tv-serie, som vilken än det ska vara så här. Så starka karaktärer. Vare sig det handlar om film eller... Ja, men som man bryr sig om. Ja, liksom. Känna som att de är... finns på riktigt. Och hatar man dem, då ska man älska och hata dem också. Och det ska liksom... Precis. Ja, trovärdiga ska man. Ja, trovärdiga, starka karaktärer. Ja. Då kan man hålla på i 10 år som vänner har gjort. Ja. Och det har väl sett så miljoner tittare. Det är det som är så fantastiskt. Ja. Och det var allt för den här. Hörru du, tack Pia snälla. Då kan du pipa så ska jag, jag berätta om Ove. Nu har jag redan berättat det för dig i bilen. Men jag måste ändå säga det. Våran följetong Ove. Jag bara, Ove, den mannen, den underbara. Hej då Pia. Ove. En man som heter Ove. Så heter boken. Som jag har ju svårighet att läsa. Men jag läste ut den i natt. Och den är så jäkla bra är den. Fy fasen vad berörd jag blev. Och jag grät flera gånger. Och det är ju det störigaste som finns när man läser böcker. För man kan ju inte läsa. Man bara, jag måste ju se. Så här, åh vad bra den var. Eller när man kommer på sig själv med att man har skummat några rader. Och man bara, nej vad gör jag? Jag får inte fuska. Man är så ivrig. Så därför skumläser man. Samtidigt så måste man liksom hejda sig och gå tillbaka. Och läsa lugnt så att man inte missar en millimeter. Men det här som sades från början då, att den var lite för underfundig för sitt eget intresse ibland. Det var ingenting. Nej. Utan för det hänger ihop med... allting handlar om att man beskriver den här Ove egentligen. Mm. Hur han är och varför han har blivit så. Och då, därför behövs de här meningarna. För att det är lite så han är. Han är inte så underfundig, verkligen inte. Men det är liksom så hans hjärna funkar lite. Så att det snärjer in sig. Det är lite så det blir liksom. Genom de snirkliga meningarna så möts min verklighet med Oves. Liksom. Och det är så snyggt. Det är fasen vad bra den är. Och enkel. Och väldigt svensk. Det är kul med riktigt svensk. Jag undrar till exempel om den här boken skulle kunna gå hem lika bra i andra kulturer. Möjligen i England. Förmodligen inte USA till exempel, tänker jag spontant. Ja. Så nu har jag på en gång här beställt en annan bok av samma författare. Och den boken heter typ... De heter ju så bra saker. Säg inte... Vad heter författaren då? Ja, han heter en jättebra grej. Mm. Den han. Mm. Och han har då också alltså skrivit den här... Mormor sa förlåt för att hej. Den kan vi äta om. Ja.
Så vad heter den? Så den kommer att komma här nu med posten. Ja. Så det bra. Ja. Då det, var, det är nästa bok du ska läsa alltså. Ja. Nej. Sen håller jag ju på att läsa en annan, men vi får se. Men det är noveller i. Det räknas inte riktigt. Nej. Vad läser du nu? Nu läser jag ingenting, tror jag. Just nu läser jag mest bara rollspelsböcker. Ah. En hobby jag håller på med. Väldigt mycket rollspel. Mm. Med äventyr och bakgrunder till olika områden. Så du är liksom läsupptagen på något vis? Ja. Jag har också väldigt svårt just att läsa böcker. Skönlitterära böcker just nu. Ja. Så jag har en hel hög med saker som jag ska läsa. Ja. Roligt, men det är ju bra att du har. Ja. Men för jag kom ju fram till att jag har svårt för att läsa böcker för att jag tycker att det är läskigt att förlora tid och rum, mm, som man gör. För tiden går ju och sen man bara, ah, vart har jag varit i något parallellt universum och tappar kontrollen. Jag vill ha kontroll. Mm. Men i natt då när jag läste så kände jag ju att jag tappade kontrollen då och då. Och så kände jag så att, ja men skit i det nu, läs liksom till klockan blir en miljard för du är en vuxen människa och du kommer orka jobba imorgon ändå. Ja. Och det orkade jag. Fast klockan blev en miljard och jag, tid och rum försvann. Mm. Jag har bland annat en bok, sista delen i Stephen Kings Det mörka, Dark Tower. Ja. Och den läser jag inte, för då vet jag att då tar den slut. Ja, den serien. Men det är ju jättejobbigt. Det, nej, mm, läs inte den. Men jag vill veta hur det går också. Ja. Och, men jag vill inte att den tar slut. Nej. Aj, aj, aj. Usch, vad jobbigt. Ja. Oh. Jag vet, det är sådana bekymmer man har i världen. Vi har massa bekymmer. Ett bekymmer är att programmet är slut. Programmet, säger man det? Ja, podden, eller vodden, eller vad du ska kalla det. Klodden. Kludden. Kluddet är slut nu. Ja. Så att, nu blir det bra. Ja. Och nu är det slut.